statistiken. Det ska inte sjunka från att ha börjat. Från att det ligger på 15 till 14, 13, 12, 11. Nu lägger ungarna av. Det är, liksom, det är alldeles för tidigt. Det är jätteviktigt att, att man tar tag i problemet. Det är, föräldrar måste ju lära sig ge barn och ledare utrymme till att ha roligt där ute. Det får ju inte bli på allvar redan i den åldern. För det är då, det är rätt säkert att det är därför barnen lägger av för tidigt nu för tiden. Det jag kommer ihåg från min ungdomsår och allting, det är ju alla kupper och sånt. Det är ju sådana saker, jag tror Jeppe kan hålla med det. Det är sådana saker, man kommer inte ihåg hur mycket det gick på matcherna. Det är, man kommer ihåg hur kul man hade i omklädningsrummet och alla nya kompisar man fick och så. Så det är det man kommer ihåg. Sen tycker jag att det är ju även så idag. Vi är 34 och 30. Jag menar, jag anser ju själv att när jag spelar som bäst hockey, det är när jag som roligast där ute. Så att jag tycker att det ligger kvar. Även om vi är extremt seriösa med det vi gör idag, så någonstans grundar sig allting i hur kul vi har. Det är väl lite hets på det sättet att man börjar värva ungdomar tidigt också. Man får inte glömma bort att det är liksom sport och det är lek och det ska vara roligt. Och det som Jeppe säger, det är då man utvecklas mest också om man kommer ihåg hela vägen. Så då, föräldrarna har ett jätteansvar. Prova på mycket sport. Det är klart att jag vill folk som spelar hockey, men om man vill spela innebandy eller gå ballett, prova grejer. Det är det som gör att man utvecklas också som människa. Det är prova nya grejer, även om någon ligger på en att man ska börja med det, så måste man känna själv om man tycker det är roligt och vill satsa på det. Det är nog viktigt också. Det är spår hela säsongen. Det blir inte bättre så här. Ja, det är hemskt. Vi tar den i profil här då. Ja, den står rakt ut. Den här skulle behöva lite stöttning. Den är så dålig alltså. Mina föräldrar har stöttat mig mycket, men den första gav mig ingen rejäl mustaschfläkt i alla fall, så det får jag ligga på honom.